Gert-Inge Gustafsson på en andra, då Kinda också. Så har vi Andreas Björklund, Kinda ser nere på en fjärde plats. Och sen är det väl Conny Stjernström tror jag på en, ja nu är han på tredje då, Ia. Stjernström på en fjärde plats. Han som är framme i ledningen nu då. Han var totalsegrare igår. Samma ledet sen Kinda. Och nu är han där framme igen. Han hade 3-7 då i sina kval igår. Och så Roman Arvidsson också från Kinda. Sen är det Mikael Allén då från Kinda också med startnummer 34. Så börjar vi lära oss lite grann där borta då. Det är långt ifrån avgjort. Och när man tar upp det mellan de här Kinda-bilarna då. Kinderstedt och Gustafsson och Björklund. Och då ska de ut på sin sista varv. Han vet ju om Gert-Inge Gustafsson att han har säkert Björklund bakom sig. Han tänker jag kan inte glida ut mot kameran. Och kolla då förändrat. För det är Målsson. Han är nu fullföljande till Fjällhässan. Samma ledet efter på Kinda. Andra platsen till Gert-Inge Gustafsson. Tredje platsen till Andreas Björklund. Fjärde platsen till Conny Stjernström.